Så att lite, det är en liten fegis, jag vet. Det är inte en jätteutmaning. Men det kommer, jag måste ju trappa upp det här, annars kommer jag ju gå in i en slags chock. Ja, och så förstår man ju hur illa det är för dig om du måste börja på så låg nivå. Och att det ändå känns liksom fantastiskt att du klarade av det. Tyckte det var jättebra. Jag är en good loser numera. Ja. Mm. Vi måste ju då, när Frida står här, pusha lite grann för att dels är du här imorgon. Ja. Och dels så kommer våran... med era nyårslöften. Och då så är det bara att ni mejlar in till oss så kan vi följa upp och se att ni faktiskt håller dem. Det är det vi tillför. Som, och vad mejlar man in på för adress då, Frida? Vi mejlar då in på nyårsluftet, alltså nyårslöftet på engelska, utan prickar, at kanallokal.tv. Och nu har vi varit lite för mycket inne på det här med hälsa, tycker jag. Jag vet inte, det känns som att vi skulle behöva gå över till någonting mera rock'n'roll. Jag tycker att det är dags att titta på dagens liveband Starlet Suicide och deras låt Making All The Noize. Nu skulle du fylla i den. Starlet Suicide. Ja, ni var väldresserade där, ni hängde på direkt. Välkomna Rikki Riot och Dallas Chrome. Yes. Bra, där satt den. Ni har varit här förut, har jag förstått. För något år sedan typ. Ja. Den typ april eller sådär. Titta. Det var Jennifer, kommer ihåg det någonting. Ja, hon sa att ni hade varit här. Vi snackade lite med Anton några minuter. Och det är det som vi gillar ju, att skaka om lite på Rock'n'Roll TV. Det brukar ju vara Anton som sitter här och kör det här bandsnacket. Okay. Och för att man inte ska känna sig för safe,
med Anton som har koll på allt vad det gäller musik, så måste man ibland plocka in till exempel våran hälsoexpert och mig, så att ni inte alls vet vad ni har att vänta. Sätter på max igår, det kanske inte var så bra. Nej. Det kändes ju sådär. Men ni rörde er ganska mycket i videon. Ja, det är positivt. Ja. Ja, vi har ju faktiskt en rockkille med i våran nyårslöftet serie som vill ha fler och mer muskler. Han är väldigt lång, väldigt, väldigt, väldigt smal och kände att nu var det dags att bli så här kalanka. Typ Fabio eller? Bodybuilder. Ja, jag vet inte riktigt, men han lite mer så att han orkar lite mer. Mm. Hur är det med er muskeltonus? Musklerna är lika med noll skulle jag vilja. Men jag tycker att det jag har en del underhudsfett i alla fall, fast jag har de här pinnarna så att det utesluter ju muskler liksom. Det är så. Men jag tycker att den här alltså, scenshower borde ju skapa ganska mycket muskler. Om man håller på tillräckligt mycket. Måste man inte bara rätt gott fysiskt trim alltså, för att orka en hel konsert? Ja, men man svettas ju en del. Man kanske skulle utesluta. Musklerna åker ur genom svettet. Men är det maten kring som förstör allting som du eller? Det är bara maten. Det är bara maten. Bara maten. Det är lugnt. Det låter som att det är bara maten. Men det, jag känner så här, jag blir ju så distraherad av era fantastiska kläder. Jag känner mig jätteblek och tråkig plötsligt. Och ni har så mycket grejer så att så man lite mer färg i ansiktet. Ja, och det är väl det enda då kanske. Och mitt hår känns platt. Och mina kläder som då kan ju du se det här som en inspiration, det kanske är en möjlighet till dig att hålla ditt nyårslöfte. Att liksom våga någonting våga som du inte har gjort. Vara mer ställ färg. Upp luggen till nästa gång, så, till imorgon. Jag har försökt lite med den här, men det gick inte. När ni satt här för ett år sedan, kommer ni ihåg vad ni hade på gång då eller var ni befann er i karriären? Och så får ni berätta lite vad som har hänt sedan dess. Hade ni släppt någonting? Vi har spelat in en ny demo nu. 4 låtar. Mm. Men det var ju då på sommaren, det var inte så långt efter. Och sen har vi var lite i Tyskland och spelade och vi har spelat en hel del. Tyskland? Hur länge var ni där? 6 dagar, fast vi skulle åka till Italien men det blev aldrig av. De sköt upp det och sen så hade vi inte tid att vara kvar där. Så vi åker tillbaka dit i vår kanske och spelar fler spelningar. Vilka är de länder som ni har besökt mest? Så jävla länder. Sverige. Det är mycket Sverige, mycket Stockholm. Vi har varit i Frankrike. Vi hade en liten turné i Frankrike där. Det vi snackade om det sist, tror jag. Vi var lite i Belgien och Tyskland och Holland och så. Men nu är det Finland på gång, har jag hört. Ja, just det. Smart. Är inte Finland en sån här, ett perfekt land för den typ av musik som ni spelar? Jag tror jag, om man vill åka på strik så är det väl... Ja, mycket knivar som den svenska har hört. Nej, jag vet inte. Men de har väl schyssta ställen där liksom. Så. Men jag tänker bara så Hanoi Rock också, att det liksom finns mycket. Borde det, vara. Det kommer nog mer där också, det har ju ökat här i Sverige. Liksom. Det är inte så att man kan säga att scenen i Finland är större och starkare än den i Sverige? Nej, det skulle jag inte säga. Är det likvärdigt eller är Sverige tyngre? Stockholm har kommit rätt långt nu. Alltså. Är det så? Men sen så kommer det lite söderut också, men jag har inte lika bra koll på. Har ni någon del av Sverige där ni känner att när ni ställer er på scen så känns det sådär? I Sölvesborg känns det sådär. Ja, det var 150 pers där, men 10 vid scenen, alla andra stod vid baren. Var spelar man helst i Stockholm då? Jag gillar ju att spela, alltså man gillar ju klubben och... Vad fan är det mer? Café 44, sådana ställen utan åldersgräns. Ja, tycker kidsen vi gillar att shaka på rumporna vid scenen, sjunga med liksom. Ja, det tycker jag är... Jag brinner ju väldigt mycket för det där och inte ha någon åldersgräns. Jag har nämligen en 12-årig punkson och han har inte så många ställen att gå till. Det är väl 44 egentligen som det är andra som kör det. Vi ska ju snacka lite om The Bay Center här på söndag. Mm, just det, rest och då är det ju ingen åldersgräns heller, så det blir jävligt coolt. Är den publiken roligare om man släpper in alla åldrar? Ja, väldigt mycket roligare. Då är det den bästa publiken. Varför är det då? För att de står där vid scenen och sjunger med och... De skäms inte, alltså, de behöver inte vara så coola kanske. Nej, om man spelar på en krog så är det väl med att de står... Står och nickar lite på huvudet och ser ut och diggar. Ja, men jag måste dra och köpa en öl. Mm. Ja, fan, de funkar, det är ju kul, funkar det också. Ja, men den musiken som ni spelar är ju så pass direkt så det måste vara ganska svårt. Det är värre när man kör den här, en akustisk gitarr. När folk står och pratar så att det överröstar det som man försöker sjunga. Jo. Ni kan ju alltid skruva upp volymen lite. Ja, det är sant. Brukar ni kunna göra det? Som är Hur mycket spelar ni då? På en vecka sådär? Är det alltså live eller överhuvudtaget? Alltså hemma eller repa? Överhuvudtaget? Blir det hela tiden? Det blir en del. Mm. Vi försöker repa 2 gånger i veckan men det går ju lite sådär. Men, nej, men nu har vi kanske 2 spelningar i månaden sådär, i snitt kanske. Men det är ändå ganska mycket.
Två spelningar i månaden. Och ni har inte släppt någon skiva än, utan ni är fortfarande på demonivå. Precis. Ja, det kan man vara lite stolt. Ja, verkligen. Ja, eller lite besviken. Dags att ta ett seg uppåt. Ja, det kan man ju tycka. Det blir nästa gång ni kommer hit. Då ja, har ni just släppt den där skivan. Då kanske det är april. Ja, precis. men hur sprider man sin musik då, förutom att åka ut och spela? Har ni MySpace-sida? Ja, det har vi. Det är också en sån här grej som man ska vinka med till tittarna på Kanal Lokal. MySpace.com/StarletSuicide ihop. Okej. Okay. Mm-hmm. Helt klart. Och där lägger ni ut nytt material. Ja, alla nya låtar och alla konserter som är på gång. Och bilder. Privata bilder när ni gullar med hundar och sådana saker. Ja, vi har när vi åker skoter i Kiruna, tror jag. Finns det bilder på det på sidan? Eller i alla fall på vår hemsida. Tror jag. Det är lite roligare i StarletSuicide.com. Där händer det mer grejer. Ja, det skulle vi vilja påstå. Ja, men för det är ju så här, det är ju svårt att ta det där klivet ofta från demos, ganska mycket spelningar, välkända vissa delar av landet kanske. Det är inte så mycket kanske. Till oss liksom. Nej, det är ju inte det. Hur är det med på skivbolagsfronten inom er musikgenre? Alltså, vi snackade faktiskt med en kille i Tyskland på Nuclear Blast var det, men han bytte bolag. Men jag vet fan hur det gick. Han tyckte det var schysst, men sen... Ja, det är ganska långt från det där att någon tycker att det är schysst till får in så, några pengar. Nej, men alltså det där, jag har ingen aning om hur den där världen fungerar, så det vill bara köra på, så får vi se om det dyker upp något. Ja, det måste ju vara det bästa att bara köra sitt race och hoppas på att någon är smart nog och fattar hur bra ni är liksom. Ja, det funkar. Och sen så måste det vara en helt annan grej om man tänker att 10 år tillbaka i tiden när inte MySpace fanns. Där är det faktiskt många artister som har... gott just tagit det där. Ja, man hör om det, att det är mycket som upptäcks där. Så glöm inte det då, utan ni får ju liksom länkat den sidan till hemsidan då också så att man kan... Ja, bra. Mm. Det är skönt att de ligger på och jobbar hårt. Man... Fast det är nog mest Jennifer som sköter det där. Får hälsa det till henne efter. Ja, vi får tacka Jennifer för att hon har gjort en sån insats för gruppen. Men vill man se er alldeles precis strax så ska man alltså gå till Debaser. Slussen. På Slussen, precis. Yes. Det är viktigt. Inte Medis utan Slussen. Yes. Och det är på söndag och det är för alla åldrar så alla är välkomna dit. Låt det stråla. Tack för att ni kom. Tack. Lycka till. Vi ses alldeles strax efter pausen.